Att resonera är något som du gör i flera skolämnen och i många andra sammanhang. När du resonerar utvecklar du dina tankar och åsikter om någonting. När din lärare berättar vad du kan utveckla utgår hen alltid från kunskapskraven i läroplanen. I samhällskunskap står det till exempel att eleven ska föra nyanserade resonemang och beskriva komplexa samband mellan olika faktorer, alltså hur olika saker hänger ihop. Och det kan ju vara lite lurigt. Här kommer ett exempel på elever som nyanserar sitt resonemang och förklarar komplexa samband. Ämnet är opinionsbildning. De kommer att använda relevanta begrepp och ta upp olika faktorer som påverkar någons möjlighet att nå ut. De ger konkreta exempel som de även problematiserar. Komplexa samband bildas när de resonerar om hur allt hänger ihop. Jaha, här måste vi få fram vilka faktorer som har betydelse för om man kan påverka eller inte. Det är ju lätt att starta en grupp i sociala medier för folk som tycker samma sak. Men hur får man effekt? Det här handlar ju om makt. Det spelar fortfarande roll vem man är och vilka man känner. Intressant början. De använder begrepp som är relevanta för ämnet och har redan nämnt 2 olika faktorer som kan ha betydelse för någons möjligheter att påverka. I det här fallet var det status och nätverk. Kan de utveckla med hjälp av ett exempel? Det är sant. Status spelar roll. Om till exempel en kändis som jag gillar tar ställning för eller emot något så blir jag påverkad. Och säkert inte bara jag. Tänk på alla som följer hennes uppdateringar. Det är ju makt att ha många följare. Och å ena sidan får ju en kändis jättemånga följare direkt. Men å andra sidan har sociala medier jämnat ut möjligheterna att påverka. Med rätt timing är det nog möjligt för vem som helst att bli viral och skapa opinion. Här börjar resonemanget nyanseras. Eleverna problematiserar exempel på möjligheter att nå ut i sociala medier och använder uttrycken å ena sidan och å andra sidan för att beskriva olika sidor av sitt argument. Utveckla dina tankar i flera led. Då bildas det resonemangskedjor. Och så det här med komplexa samband. Alltså hur olika argument och exempel hänger ihop. Vi kollar hur eleverna visar det. Men nu lämnar vi kändisen och byter perspektiv. Om 2 helt vanliga personer vill driva samma fråga, typ att förbättra skolmaten, är det då skillnad på vem vi lyssnar på? Självklart. Det handlar ju till exempel om hur du säger något. Om du är van hemifrån att presentera argument och så. Eller vilka ord du väljer. Därför kan man säga att en persons socioekonomiska bakgrund spelar roll, eftersom den påverkar hur man uttrycker sig. Samtidigt kan man ju vara mer eller mindre trovärdig. Någons bakgrund är nog inte avgörande om hen till exempel var med när något hände och är direkt drabbad, eller vittne. Men hur andra tolkar det någon säger beror ju också på faktorer som kön och utseende. Samma historia blir liksom annorlunda beroende på vem som berättar den. Samtidigt så kan ju någons bakgrund vara avgörande för vilka hen känner. Även om man inte är kändis så kan man ju känna mer eller mindre inflytelserika personer och lättare nå ut. Man ska ju nå fram till någon med makt att påverka också. Det gäller att vara strategisk. Välja rätt kanaler och så. Ja, komplexa samband bildas genom att förklara hur olika faktorer kan kopplas till varandra. Då går det också att beskriva likheter och skillnader i flera led. Eleverna har börjat nysta i komplexa samband beroende på socioekonomisk bakgrund som de kopplar till andra faktorer som trovärdighet, kön och utseende. De tar även upp nätverk och strategi. Men nu lämnar vi exemplet om opinionsbildning och kollar på kunskapskravet. Som i alla ämnen behöver man känna till särskilda begrepp som är relevanta för uppgiften. Ta reda på viktiga begrepp innan du sätter igång. Hitta olika faktorer som på olika sätt påverkar det du resonerar om. Förklara även hur dessa påverkar varandra. Ge verkliga exempel. Visa att du vet vad du pratar om. Det är sällan antingen svart eller vitt. Det finns olika sätt att se på det mesta. Vilket perspektiv har du valt? Till sist, hur hänger dina olika argument och exempel ihop? Beskriv samband genom att till exempel peka på likheter och olikheter. När du gör det visar du mer eller mindre komplexa samband. Att kunna förklara hur saker hänger ihop och nyansera ett resonemang har du ofta nytta av. Både i flera skolämnen och i andra situationer utanför skolan.
Vi tittar på hur ett boktips till en kompis kan bli ett välutvecklat resonemang. Varför tycker du att man ska läsa den här boken? Jag tycker verkligen om den här boken. Den är spännande och tar upp viktiga frågor som mod och lojalitet. Och den fick mig att förstå hur viktigt det är att inte döma. Vänta lite, här finns det ju redan tankar som du kan utveckla.